Kan du säga apa? Apa? Kossa? Mu. Hund? Puff. Häst? Häst. Kan du säga, vad säger hästen då? Kan du säga Pippi? Pippi. Höna? Vad säger hönan? Bop. Ja, kan du säga höna? Kan du säga Frida? Frida. Mm. Tilda? Tilda. Mormor? Mamma. Kan du säga farmor? Farmor. Ja. Kan du säga morfar? Farfar då? Farfar. Du kan. Kan du säga mer då? Äpple? Banan. Ja, banan. Banan. Glass? Glass. Kex? Kex. Mm. Kan du vinka och säga hej då till kameran då? Hej då.